Daniel Gustafsson, återigen här uppe i heta stolen, eller vinnarstolen så att säga. Pris som årets stjärnskott av Radiosporten. Ja, grattis. Ja, tack så mycket. Nej, det är nära att få det här priset. Du fick reda på det här för ett par veckor sedan. Berätta, hur gick det till när du fick reda på det här? Ja, att du fick det här priset helt enkelt. Det var ju Janne Rindstig som jobbar för radion som ringde upp mig. Så gjorde jag en intervju i Hultsfred och där mitt i halva intervjun sa han att jag skulle få det priset. Men då klippte de ju bort den halvan så jag var tvungen att hålla det hemligt en vecka. Så det... Höll du hemligt även för dina föräldrar som menar? Nej, det var bara de som fick veta det och sen en kompis med. Ja. Så jag sa det för tre personer. Men det var lite svårt att hålla det hemligt, eller? Jo, men lite svårt var det. Jag blev ju väldigt förvånad att jag fick det priset, så var klart. Det var svårt var det. Om du tittar på priset, det är väldigt fint får jag ändå säga. Ja, vad ska detta få plats nu i hemmet då? Det får vara på, lägga in det på mitt rum någonstans, på något prisskåp. Ja, det finns ett sådant menar du? Jo, men det gör det, det har jag. Vi snackade om det innan, 2017 var ju ett väldigt, väldigt bra år för dig. Yes. Och du kom in i parasporten. Men återigen, VM, dubbel och guld. Berätta när ni vann den sista matchen. Nej, men den var ju... Sån känsla har man aldrig känt inom just pingisen. Det var en fantastisk känsla. Framförallt när vi slog de första sidan som var Japan. Så det var otroligt kul var det. Du hade två nomineringar till i år kan man säga. Och två pris. Storslam. Känns det? Nej, det känns fantastiskt kul. Det trodde jag inte när jag åkte hit. Att det skulle bli så. Så det känns... Det är nära. Stort grattis än en gång och njut av kvällen. Tack så mycket. Svenska Parasportgalan presenteras av Scandic.